Ja, det är dags för ytterligare en intervju och den här gången har vi Lidingös tränare Martin Pilö framför kameran. Välkommen Martin. Ja, tackar. Ja, du ser glad ut. Har du tagit 3 poäng idag? Ja. Ja, men det har varit en bra vecka kan man ju lugnt säga. Vi har tagit 8 av 9 poäng den här veckan med 3 hemmamatcher, så det har varit väldigt skönt. Ja. Men du är ju där nere i det där träsket runt sträcket. Hur upplever du det där? Ja, det blir en riktig nagelbitare. Det är ju nervigt eftersom det är så skarp gräns mellan att ha kul och ha tråkigt. Liksom. Man vill ju inte gärna hamna i något negativt kval. Det känns tufft. Nej, precis. Men om du tar några ord här om den här Sudret-matchen som ni har spelat idag, söndag. Hur var det då? Men vi börjar bra. Det är viktigt mot ett sånt här lag att ta ledningen, vilket vi gör fort, efter någon minut bara. Sen rullar det på, så vi ledde med 4-0 efter första. Och det ser bra ut, jag tycker alla är påkopplade och liksom hungriga, taggade. Men sen börjar vi... Andra perioden är väl okej, men vi spelar inte jättebra. Vi börjar slå av lite på takten sådär. Sudret spelar ganska tajt och kompakt. De såg väldigt trötta ut. Många och långa stunder i deras anfallszon utan att skapa någon så här superbra lägen. Men ändå okej. Insats i andra. Sen i tredje perioden så vet jag inte vad som händer. De får in 5-2 helt plötsligt. Och jag vet, vi slutar spela. Liksom. Vi tar fel beslut, skickar problemet vidare till kompisen. Och så blir de 5-3 helt plötsligt från ingenstans. Så att då var det lite darr till slut. Och de tog ut keepern där och gjorde en push på slutet. Men det kändes väl ändå hyfsat stabilt och så hänger vi i 6-3 tomplatser. Det börjar bra, så vi var lite sämre och sämre. Så kan man väl sammanfatta det. Jag tycker vi skulle vara vunnit kanske med 8-9-1. Hade varit mer bilden skulle jag säga. Men det här coachens dilemma liksom. Vad säger man när man ser att det barkar åt fel håll? Va? Det är inte alltid det räcker med att säga någonting. Jag vet inte, hur upplever du det som coach och liksom försöka förändra eller stanna upp beteendet? Ja, vi tog ju en tidig timeout där i tredje direkt mot mål bara för att lugna ner det lite. För det var ingen panik, men vi märkte att spelmässigt så var vi inte riktigt liksom på tå. Vi förlorade den här kampen och allting helt plötsligt. Så att, ja, man försöker att hitta tillbaka, men som du säger är inte alltid det lättaste. Nej, det är ju det är därför ni har så bra betalt. Så att, ja, exakt. Ni ska ta hand om det där. Men du, 10:e plats nu va? Men det är några poäng upp till högre upp där. Det är, ni har 10 nästa match borta va? Ja. Det där är ju ingen lätt fight alltså. Så. Nej, det kommer bli tufft. Som vanligt så har vi lite skralt. Men det kommer bli tufft. Vi J18 har match, vilket innebär att vi blir av med både Kink och Ludvig Stenberg som har uppdraget med dem där. Så det är lite pussel att få ihop det, men det löser sig. Men... De har ju mycket spets där också i Tierp, så det blir... Ja, det blir spännande om inte annat. Men som sagt, jag tänkte vi skulle pumpa dig lite på, vad är du för filur egentligen? Pilö, man känner igen namnet. Och jag har luskat lite. Du har ju spelat 4 säsonger i Allsvenskan. Ja, det var något sånt, ja. Precis. Ja. Och det måste ju varit roligt, men Huddinge var väl inget toppgäng som du spelade i? Men nej, det var det inte.
Men det måste vara roligt ändå. Ja, det var riktigt roliga år. Verkligen. Det var mycket bussresor med laget och roliga matcher. På den tiden spelade ju både Växjö, Skellefteå och Rögle i Allsvenskan. Så det var ju roliga matcher att åka på. Ja, förstår. Det var roligt, vad fan. Ja. Och sen Väsby efter det, va? Ja, precis. Vi åkte ut med Huddinge. Mm. Tyvärr, sista året jag var där. Jag ramlade ur serien. Så då ville jag väl ha en liten nystart med Väsby där, tänkte jag. Lite byta miljö. Det var också riktigt roliga säsonger. Mm. Vi var ju några minuter från att gå upp i Allsvenskan då, men lyckades tappa en 2-0-ledning mot Piteå hemma. Så det var tungt. Ja, där ser man. Ja. Och sen avslutar du din hockeyspelarkarriär i Skarpan, om jag har läst saken rätt. Ja, det var några matcher där. Jag var ju också en sväng i Botkyrka. Ja, vem hade du som tränare då? I Botkyrka? Vem hade du som tränare? Det var Ottakar Vejvoda. Som var där i Lidingö och så. Ja. Nu är jag i Tjeckien igen. Ja, där ser man. Ja, okej. Okay. Ja, men och sen din tränarkarriär då, det är det i princip Lidingö, eller? Ja, det är typ det. Eller det är bara det. Började väl för 6-7 år sedan. Något sånt. Som assisterande tränare. Två säsonger eller en och en halv. Och sen har vi kört sista 5-6 åren. Ja. Det passar bra så där just nu med familj och barn och liksom närheten till hallen och allt. På alltså du bor... Ja. Du bor på Lidingö alltså? Jajamän. Härligt, ja. Men okej, okay, vi får väl se nu vad som händer. Ni måste ju kämpa med allt som finns här, näbbar och klor här, för att slippa ett kval. Alltså det måste ju vara riktigt jobbigt. Och vi har ju haft problem med att lösa det här, hur det här kvalet ser ut. Jag antar att ni också har liksom rivit er i håret och vad fan är det här? Men det är alltså två kvalserier. Ja, så att... Och där vill man ju inte vara naturligtvis. Som sagt, det är bra mycket roligare att få spela playoff. Jag menar, jag vet inte hur ni gör nu inför fönstret som stänger här nu precis. Ni har inte letat något nytt? Vi behöver ju egentligen få in nya. Det är ju lite tunt. Vi är känsliga för skador och sjukdomar och sådär. Så att... Jag har haft någon som är provtränare lite sådär och kan kanske få in någon. Ja. Vi skulle framförallt behöva en back, så vi har försöker lösa det. Men vi får se om det blir något mer. Mm. Men annars kommer det vara det vi har liksom. Så, så länge vi är skadefria och friska så går det bra. Ja, men jag tänkte vi skulle se ihop det här med att nämna ett namn då som Kink. Vi har ju då... Grabben Kink på backen där. Men nu var jag även farsan, Lasse Kink, med. Och nu har jag ju upptäckt att han skriver ju faktiskt matchreferat. Så det kommer jag föra in på min sida. Kopiera in en länk där om det är okej. Okay. Ja, absolut. Ja, så att, och jag menar, de där två, de har en viss betydelse för A-laget, va? Ja, verkligen. De gör ju... De har varit i föreningen länge och duktiga, professionella och som har ett bra engagemang. Lasse är ju en gammal legend. Han gillar att höra i spiken, bra koll på statistik och motstånd och lag. Han är väl förberedd på matcherna, så det är kul. Ja, det är väl kanske den bästa spiken i den här serien i alla fall. Ja, det vill jag påstå. Men vad kul att vi fick dyka in där till dig och höra hur landet ligger på Lidingö. Vi får väl se nu då. Jag antar att ni kommer kämpa som sagt för att spela playoff. Stort tack ska du ha, Martin, för att du var med. Ja, tack själv. Ja.